prata om idag. Idag ska jag prata om skolan. Och inte vilken skola som helst, utan hur skolan i USA är uppbyggd. Det här, det är jag. Här står jag redo för första dagen på Sody Daisy High School. Skolan jag gick på under året 2015-2016. Den här presentationen kommer vara uppdelad i 5 delar. Först kommer den handla om skolsystemet, därefter schemat, maten, sport, kontroll och till sist en sammanfattning om vad som tagits upp. Skolsystemet i USA ser annorlunda ut från hur vårt skolsystem i Sverige fungerar. Det varierar förstås från delstat till delstat, men i Tennessee, där jag bodde, såg det ut så här. Skolplikten är mellan 5 till 18 år och inleds med elementary school, som är från kindergarten till årskurs 5. På elementary school går man från att man är 5 till 11 år. Och här har man en och samma klass och en lärare under hela dagen. Detta går att jämföra med svenska skolan och då låg- och mellanstadiet. Middle school, även kallat junior high school, är från årskurs 6 till 8. Här går man från att man är 11 till 14 år. Här börjar man ha olika lärare och också olika klassrum. Lektionerna innehåller exempelvis vetenskap, matematik och engelska. High school är från 9:e till 12:e årskursen. Här är man från 14 till 18 år. Här gick jag. Eleverna kan välja fler ämnen än tidigare och alla elever har individuella scheman. College eller universitetet börjar man oftast på direkt efter high school. En utbildning brukar bestå av 4 års studier som man själv får betala för. Kostnaden varierar och är väldigt olika beroende på olika faktorer. Men man får räkna med ungefär runt 40 till 375 000 kronor om året. Så visst har vi det ganska bra i Sverige med gratis utbildning. Det är vanligt att hemundervisa sina barn i protest mot den allmänna skolan. Vissa anser att det finns för många problem i skolan, som till exempel mobbning, droger och brottslighet. Min första värdmamma gav hennes 2 barn hemundervisning. Dels för att hon inte gillade den allmänna skolan, men även för att den ena sonen led av muscular dystrophy, som är en muskelsjukdom. Kanske kommer vi se att hemundervisning blir allt vanligare efter skolskjutningen i Florida. Skoldagen är uppbyggd av så kallade block. Varje block innehåller en lektion och på en dag har man 5 olika block, alltså 5 olika klasser. Dessa klasser har man i en termin varje dag så de upprepas och återkommer. Sedan byter man klasser till nästa termin och har 5 nya. Varje lektion avslutas med att en klocka ringer och varje lektion börjar med att samma klocka ringer. Däremellan har man 7 minuter på sig att ta sig från ena klassrummet genom korridoren till nästa klassrum. Och det kan bli ganska trångt när alla elever ska fylla korridoren och rusa till sina klassrum. Så det gäller att vara snabb. Mitt schema andra terminen ser ut så här. Engelska eller historia, teater, advisory, bild och till sist tv-produktion. Som ni ser fick jag som utbytesstudent fördelen att kunna välja roliga, kreativa men även utmanande klasser. De enda klasserna jag var tvungna att ha var historia och engelska. Annars fick jag själv välja vilken klass jag ville gå utefter vad skolan erbjöd. På skolan serverades typisk amerikansk lunch som innehöll pizza, hamburgare och pommes frites varje dag. Inte så värst lockande. Därför var det många elever som valde att ta med mat hemifrån. Jag var en av de eleverna som alltid tog med egen mat. En typisk matlåda kunde innehålla yoghurt, en macka, bars, snacks såsom chips eller godis. Men ibland kunde man även lyxa till det med lite leftovers från dagen innan. Men då kall. Eftersom eleverna inte fick använda de mikros som fanns på skolan. Men ibland var jag lite värdest och smög in i klassrummet och lånade den ändå. Så att komma tillbaka till Delagardi och få gratis, vällagad och god lunch var guld värt. Men
vart skulle man äta den här fantastiska måltiden? Jo, här kommer en guide från Mean Girls. This map is going to be your guide to North Shore. Now, where you sit in the cafeteria is crucial because you got everybody there. You got your freshmen, ROTC guys, preps, JV jocks, Asian nerds, cool Asians, varsity jocks, unfriendly black hotties, girls who eat their feelings, girls who don't eat anything, desperate wannabes, burnouts, sexually active band geeks, the greatest people you will ever meet, and the worst. Beware of the plastic. Okej. Det kanske inte var så extremt, men det var faktiskt uppdelat. Nördarna och de som spelade i skolans band satt alla längst bort i matsalen. Fotbollsspelarna och cheerleadersarna satt ungefär i mitten. På skolan erbjöds olika sporter såsom fotboll, basketboll, volleyboll, brottning och bowling. Men utöver detta fanns även cross country och friidrott. Dessa gick jag på. Träningen skedde dagligen direkt efter skolans slut och pågick i 2 timmar framåt. Första terminen gick jag på cross country som innebär att man springer 5 kilometer på tid. Ungefär en gång i veckan hade man en tävling som kallades Meet. Dessa tävlingar var väldigt seriösa, men det är inte så konstigt eftersom många studenter kämpade efter att få scholarships så att de kunde bli sponsrade till fortsatt utbildning. Som jag nämnde förut var alltså den fortsatta utbildningen väldigt dyr. Och eleverna eller föräldrarna fick själva stå för denna kostnad. Till sist vill jag prata om hur kontrollerad man var på skoltid. Inne i skolan var man tvungen att befinna sig från klockan 07.15 när man började på morgonen till klockan 14.15 när dagen var slut. Om man var tvungen att lämna skolan på skoltid för att till exempelvis gå till tandläkaren var föräldrarna tvungna att skriva på en lapp att de skulle komma och hämta en, vilken tid och vad man skulle göra. Man fick heller inte vandra omkring i korridorerna som man ville under lektionstid. Behövde man gå på toa fick man fylla i ett hallpass där man skulle skriva sitt namn, vilken lärare man hade och vad man ville göra utanför klassrummet. Exempelvis kunde man då fylla i att man var tvungen att gå på toa, prata med en lärare eller gå till skolans bibliotek. Och så här glad såg jag ut över att behöva fylla i det här varje gång man skulle gå på toa. Alla elever följde samma tider på skolan och emellan varje lektion ringde den där klockan. Det var klockan som berättade när lektionen var slut och när nästa lektion skulle börja. Om man mot förmodan blev sen till sin lektion fick man gå ner till receptionen och hämta en förseningslapp. Denna lapp skulle man sedan lämna till sin lärare. Om man fick 3 lappar fick man kvarsittning i 20 minuter. Ja, ni hör, ganska strängt. Inte alls lika fritt som svenska skolan. Kanske ska svenska skolan också bli lika sträng. Vad tycker ni? Men det kanske behövs högre säkerhet där. För vi fick även öva på lockdown. Ifall någon skulle komma in på skolan och börja skjuta. En lockdown innebar att vi som elever fick sitta tysta i våra klassrum. Medan läraren tejpade för en lapp för fönstret så att ingen kunde se in om det var några elever där inne. Vi fick sitta tysta till övningen var slut och tills man hörde i högtalarna att övningen var över. Då kunde vi återgå till en normal lektion. För att sammanfatta det här då. Jo, den amerikanska skolan är uppbyggd från elementary school till college. Och däremellan finns bland annat high school. Schemat är uppbyggt av blocks. Och man väljer själv vilka ämnen man vill läsa. Skollunchen är inte färgglad. Och många väljer därför att ha med egen mat. Sporter och aktiviteter är viktigt för den amerikanska skolan. Och alla engagerar sig på något sätt för att stötta skolans alla lag. På skolan ska man befinna sig från klockan 07.15 till 14.15 när skoldagen är över.
Vill man kissa på lektionstid måste man hålla i ett hallpass. Jag hoppas att alla har lärt sig någonting nytt idag. Tack för att ni tittade!